Dags för en gravid Q&A. Alltså jag kan knappt ens säga orden högt. Här sitter jag med min gravidkudde och är gravid. Alltså jag vågar typ fortfarande inte ens säga orden i min mun, för det känns inte som att jag är gravid, men jag antar att det kanske är vanligt, framförallt i vecka 14. Sen att jag inte har känt någonting innan heller, men det kommer vi till, för att jag tänker att jag ska svara på frågor idag. Herregud, alltså förlåt, jag är ju verkligen master of babblande, så att jag ska försöka att inte liksom babbla ut för mycket. Men jag tänker att jag ska försöka svara på lite frågor. Ni har ju frågat mig både på Instagram och så fick jag även en del kommentarer i min YouTube alltså den jag gick ut med graviditeten. Så jag tänker att vi ska köra igång på en gång. Jag hoppas att det inte blir allt för rörigt, för att jag är ju ett mästare på att babbla liksom vidare till andra ämnen, och jag kan liksom inte hålla mig till ämnet. Och 2, så är det väldigt många frågor som är liknande varandra, så att jag vill liksom få med allas olika kombinationer av frågor, men samtidigt inte upprepa mig. Men det som de flesta har frågat om, som jag tänker också att man tar liksom take it from the beginning, är ju hur jag blev gravid. Det är bara så. Nej. Varför ska jag börja skämta? För att det är också, folk undrar ju om jag har gjort IVF, eftersom jag har pratat om att det var liksom på gång för mig. Jag tänker att jag kan dra hela processen från början. För de som inte vet, så fick jag ju ett missfall. Alltså jag var gravid förra året, eller egentligen 2024 då. Så att, ja, 1 år och 2 månader sedan. Börjar redan babbla ut på saker som inte är viktigt. Inte viktiga detaljer. Jag var i alla fall gravid, fick ett missfall julen 2024. Och jag hade gått till vecka 9. Men man såg på ultraljudet då att det hade slutat utvecklas i vecka 5. Så att det var som en missed abortion. Men sen några dagar senare i vecka 9 så fick jag alltså blödning. Så att jag fick ju ett naturligt missfall. Men det gick ju några veckor innan blödningen kom. Så jag vet inte om det kallas väl då vanligt missfall. Men det var många som sa att det var en missed abortion. Men ja, jag fick ett missfall och sen ville ju vi börja försöka igen direkt därpå. Och försökte egentligen hela det halvåret, alltså januari, februari, ja. Och i maj så märkte jag att jag hade en cykel på typ 40 dagar. Och då började jag bli orolig, för att jag tänkte först att jag var gravid, tog gravtest, var inte gravid. I juni var det samma sak, då sökte jag hjälp, eller då, alltså i början på juni, innan jag visste att junis månad också skulle bli skev. Gick jag till gyn, gjorde en gynundersökning. Hon sa att jag hade PCO och att hon trodde att jag skulle behöva göra IVF med första barnet. Men att jag kanske inte behöver göra det sen med nästa barn. Skitsamma, jag blev ju jätteledsen. Och så sa hon också att den här månaden kommer inte heller vara någon ägglossning. Alltså, eller man ser att det kommer bli en förlängd cykel. Jag blev jätteledsen och frågade om man inte liksom kunde få hjälp. Och hon sa det att så här, jag kan skicka en remiss för dig, men de kommer inte godkänna den, för att det måste egentligen ha gått 1 år. Och de ser ju i din journal att du fick ett missfall i december. Och jag bara, hur kan inte, vi har ju försökt 1 år. För vi började ju försöka typ i augusti, alltså innan bröllopet, typ september förra året, eller året innan. Första gynnen sa bara att så här, njut av er sommar, och sen försök kontakta typ Sofiahemmet eller någon annan IVF-grupp eller IVF liksom klinik efter sommaren, om det fortfarande inte har hänt någonting. I augusti så ringer jag Sofiahemmet och de säger samma sak, att du behöver ju, alltså det behöver ha gått 1 år från ditt missfall. Och jag börjar ju bara gråta och säger det att så här, hur kan inte jag få hjälp om vi ser att jag har PCO och jag får ju uppenbarligen ingen ägglossning. Kan jag inte få hjälp bara? Alltså, jag fattar att man inte gör IVF på en gång, men det måste ju finnas något annat man kan göra liksom. Och jag vet inte om det var på grund av PCO eller om de bara sen då var snälla för att jag liksom stod på mig och kämpade. Men då lyckades jag få en tid 30 september. Så jag började ju vänta då 1,5 månad, vilket jag tyckte kändes som en evighet. Men det var ju ändå schysst att de lät mig komma då i september istället för oktober-november, när det egentligen hade gått då 1 år från graviditeten. I augusti-september där, september fick jag hjälp då. Gick jag till en annan gyn som jag fick tips av, som också konstaterade PCO. Och så skrev han faktiskt ut Letrozol till mig. För att först behövde jag ju påbörja en fertilitetsutredning hos honom.
göra blodprov, men det hade jag redan gjort privat så att då kunde jag bara skicka in mina värden. Och Jonas behövde göra ett spermaprov och sen så gjorde vi då, började vi en fertilitetsutredning och jag fick letrozol utskrivet. Dock så skulle han vara utomlands och jag skulle också vara utomlands, det var då vi var i New York. Därför så kunde jag ju inte få den här sprutan, alltså hormonsprutan. Så att han sa att jag kommer inte kunna göra något ultraljud på dig för att se när du ska ha ägglossning och att du kan få sprutan, utan du får i sådana fall, vi kan testa med bara letrozol. Det ska liksom stimulera att man ska få ägglossning. Så att då gjorde vi att jag fick medicinen och sen skulle jag ta ägglossningstest och den liksom började stegra, men den blev aldrig tillräckligt stark. Så att igen kände jag ju samma frustration att så här, det hjälper ju inte. Och sen i samma veva så fick jag ju komma in äntligen till Sofiahemmet och då sa de det att antingen kan du fortsätta fertilitet, alltså din utredning eller man ska säga hos den här andra gynen som gick till, eller så kan vi ta över från och med nu och så kör vi medicinerna via oss. Och eftersom vi hade både närmare till Sofiahemmet och för att de också har IVF och allting hos dem så kändes det enklare att bara vara direkt inskriven hos dem. Så att då lät jag dem ta över. Och då fick jag köra nästkommande månad, det vill säga, för det var i oktober då som jag körde letrozolen utan spruta. I november var första gången som vi körde då letrozolen, följt av ett ultraljud på dag typ 10-11. Och då såg de att de bara, äggen ser mogna ut. Så då, du ska gå hem och ta den här sprutan som var en Ovitrell-spruta. Som är tydligen en spruta som gör att man får ägglossning 24-36 timmar efter att man har tagit sprutan. Så då fick jag gå hem och ta den på måndagen mellan 10 till 22. Och så sa hon att då ligger ni ikväll och sen imorgon och sen behöver ni inte ligga mer för att då är det liksom för sent. Alltså för att då är luckan stängd. Och det var så skönt att få så här, nu ska du ha ägglossning. Alltså speciellt med tanke på att det hela året hade gått av att jag typ inte haft någon ägglossning, så var det så här win. Men det jobbiga då med mitt jobb var ju att jag skulle iväg på ett staycation event. Så jag bara, hur ska jag liksom gå hem mitt i eventet och för att ligga med min man, eller hur ska jag göra? Men vi gjorde att vi bara låg alltså på dagen. Och sen så var jag iväg och sen så, man bara, vilka detaljer, jag kan ju inte behöva berätta exakt. Ni bara, vill ni veta vilka ställningar vi har? Alltså herregud. I alla fall, uppenbarligen så funkade det ändå. För jag var ju så här nojig över att det liksom inte skulle vara rätt timing. Men alltså jag är så glad att det funkade. Det är helt sinnessjukt att det ens funkar på första försöket med medicin. Alltså första försöket med sprutan. Jag hade ju testat letrozolen. Men ni hänger med. För sen då typ 2 veckor senare prick så ska ju mensen komma. Och då sa de att då kan du testa. Egentligen finns det ju sådana tester så här 6 dagar innan utebliven mens. Men i och med att när man tar sån spruta så kan man tydligen få HCG, vilket är det här gravidhormonet. Så då sa de att vänta med att ta test för annars kan det bli falskt positivt. Så att när vi sen då 25 november tog det här testet, eller alltså jag tog ju, man bara förlåt Jonas, men jag var så, alltså jag bara kände att det typ inte skulle vara det och då kändes det inte som att jag ville att vi skulle ta det ihop. Men nu efterhand är jag ju så här, gud vad oskön, varför kunde jag inte bara säga till honom att så här, vi tar det ihop. Alltså ja, men det blev som det blev och vi var ju väldigt glada över resultatet. Jag kan ju klippa in ett litet klipp igen från när vi fick reda på det. Det var ju också med i förra vloggen, så kolla på den om ni vill se liksom, vår reaktion och sådär. Men det som var så jobbigt var ju att vi inte riktigt fattade eller ingen av oss vågade ju typ tro på det helt och hållet, för att jag tog ett sånt som var digitalt och då stod det pregnant och så tog jag ett till sånt här med streck. Och strecken var ju då super svaga, så jag var så här. Ja, och sen har man ju hört om sån kemisk graviditet att man typ alltså tar testar innan eller runt mensen och sen så kommer mensen någon dag senare, men det är egentligen då ett missfall, men super tidigt. Så vi tog ett till dagen efter och då hade det blivit starkare och då kände vi väl att så här, okej, man kanske vågar tro på det lite. Så då ringde jag Sofiahemmet. Det var sån sjuk känsla att se det här plusset, och speciellt eftersom när man har liksom sett så många negativa tester och kämpat under så lång tid. Och sen fattar jag att det finns ju folk som kämpar så mycket längre, speciellt nu när alltså det känns som att vi har byggt upp någon slags community. Det är så många som skriver till mig som också har gått igenom missfall och som har gått igenom ofrivillig barnlöshet, alltså att de kämpar med på fertilitetskliniker och allt sånt där, PCO, allt sånt. Det känns så himla fint att
ni är så många som skriver till mig och går igenom samma sak, och om inte alltså värre saker, ni är såna jäkla kämpar. Alltså jag känner bara att jag blir så mycket starkare av era fina kommentarer och att vi liksom inte är ensamma. Just det, en detalj som jag också måste säga, som är så här, för de som är spirituella och tror på sånt. Nu kommer inte jag ihåg exakt vilken dag det var, men om det var någon dag innan så pratade jag med Johanna då, min syrra, och så berättade jag det att undrar om det var på den tisdagen, den 11 november, den 11/11. Och då sa jag till henne, jag tog sprutan igår och alltså vi fick ju veta att vi skulle ligga då igår och idag. Och hon bara, oh my god, skämtar du med mig? För att hon har typ alltså blivit så bra på att manifestera och sånt där, och det har funkat så bra. Så att hon var så här, det är värsta manifestationsportalen, det är ett så bra datum, 11/11, och sen borde ni ligga då klockan 11 i natt eller ikväll, och efteråt så ska ni manifestera att så här, ni ska ha er bebis. Och jag och Jonas är inte så spirituella. Samtidigt så alltså jag tror ju på manifestation, men jag är inte så spirituell att jag liksom, eller det känns, för mig känns det liksom lite flummigt att skriva så här, jag har en bebis, alltså det sådär. Däremot så lever jag ju efter liknande koncept, att så här, jag är väldigt positiv och jag tänker att bra saker ska hända, och då händer de. Så då körde vi, för vi var så här, vad har vi förlorat på det? Så den 11 så låg vi manifesterade och bara, och jag visste typ inte vad jag skulle säga, för att det var så här, hur ska man manifestera? Men då låg vi och bara, okej, men vad ska barnet heta då? Alltså vi pratade typ lite så. Så jag tror att det blev typ lite som manifestation, att man pratade lite om så här, framtiden som att det redan är spikat. Och det var så mysigt. Och därför blev det ju så kul när jag berättade då för min syster att jag var gravid. Så sa jag bara, du, det här med manifestation verkar ju funka. Och så tog jag upp gravidtestet och hon bara, alltså började ju gråta. Så att det är väl egentligen processen med hur det är till för oss och hur vi äntligen blev gravida. Jag glömde också bara nämna en detalj, att egentligen, alltså de hade ju redan skickat en remiss för IVF. För vi började göra om alla prover hos dem. Så vi gjorde blodprov, alltså tog nya blodprov som vi gick igenom. Och då hade jag också fått de blodproven jag tog i juni. Då hade jag jättehögt AMH-värde, vilket är det här har jag pratat om i en gammal blogg också, men jag tänker att jag kan repetera. Det är ju äggreserven, och så hur många ägg man har, och det klingar ju rätt med att de sa att jag hade PCO, vilket är när man har för mycket ägg, och att det är därför det var svårt med ägglossning, för att de tävlar om vilket ägg som ska släppa, inget mognar liksom. I november då, samma månad som jag blev gravid, då fick jag ju veta att jag hade, nu kommer jag inte ihåg exakt siffra, jag kanske måste kolla upp där, men om det var 0,2 eller 0,8. Det var i alla fall väldigt, väldigt lågt mot det jag hade innan. Jag tror jag hade 1,9 eller 2 innan. Och sen hade det gått ner till då 0,8 eller något sånt där. Och när jag sökte på det så var det liksom motsvarade en 38-åring. Så att man bara, nu är inte jag jättelångt ifrån, men det kändes ändå segt att det var 30, alltså jag var ju ändå 31 då. Man bara 32 några dagar senare. Men ja, 32-38 kändes ändå väldigt jobbigt att få höra att så här, och jag bara, kan man ändra den här siffran? Eller det, alltså hur kan det ha gått ner så mycket? Så då blev jag ju tyckte det var jättejobbigt med det. Men sen har jag pratat med så många andra som har haft liknande grej, och deras siffra har blivit högre. Så att för er som har fått höra något sånt, så alltså, rota inte in er på den siffran. Och som de sa på Sofiahemmet också, att så här, det har ingenting med kvaliteten att göra, utan det är bara äggreserven just nu liksom. Och det var ju den månaden jag blev gravid, så att uppenbarligen så behöver inte det betyda någonting. Men, ni fattar vad jag menar. Så att vi gjorde nya blodprov, och Jonas behövde göra nytt spermaprov igen, stackaren. Även fast allt såg bra ut första gången, så hade ju inte det gått via liksom sjukvården, eller vad man ska säga. Utan vi gjorde ju det privat för att vi ville att det skulle gå snabbare. Och då gick det inte att få, de behövde ha allt in i liksom sitt system. Och sen när vi fick tillbaka svaren och mitt AMH-värde var så lågt också, då sa hon ju det att så här, jag skickar en remiss till IVF, och sen så fortsätter vi ändå testa på de här medicinerna. Men det kan ändå ta ett tag, för liksom först ska remissen bli godkänd, och sen så tar det 1 till 5 månader innan man kan få insättning beroende på hur många som har mens just nu och bla bla bla, för man ska ringa när man har mens. Ja, i alla fall.
Jag är så himla nöjd med hjälpen jag fick hos Sofiahemmet och jag är bara så glad att det har funkat för oss. Hörrni, jag måste springa över till min kära syster för de har planeringsdag på förskolan så jag ska hjälpa till att vara barnvakt nu mitt på dagen. Så jag tänker att jag kikar tillbaka lite senare. Hello guys, det är 2-3 dagar senare, det är lördag idag och jag har äntligen lite tid att chitchatta med er så jag tänker att vi ska fortsätta svara på lite frågor. Det är många som har frågat om vi vet könet och om vi kommer ta reda på det. Och eftersom jag gjorde NIPT, eller eftersom, mamma det vet ju inte ni. Jag gjorde NIPT vecka, alltså första dagen man kunde göra det. Det var samma dag som vi landade från Kambodja. Jag bara, då bokade vi in. Och det var så nice för att man blev ju liksom, han ju bli orolig under resan också. Så när man kom hem så var det så skönt att liksom se att ultraljud, att allt såg bra ut, allt sånt där. För återigen, jag har inte haft några symptom. Det kanske jag i och för sig kommer in på mer sen, första tiden. Men när man gör NIPT så får man ju reda på dels om det är, finns några kromosomavvikelser till typ så här 99% eller något sånt där. Jag vet inte exakt procenten. Och sen får man också reda på om man vill kön. Vi har dock inte tagit reda på det för att jag känner att det var så himla mycket som kom samtidigt. Och nu ska vi liksom ha en hel graviditet i liksom mer än ett halvår till. Hur många? Det är liksom 8 månader, 7 månader kvar. Eller gud, det är ju faktiskt februari nu. Det är typ ett halvår kvar. Så då känner jag att det är roligare om vi drar ut på det lite. Men det var så gulligt för att häromdagen så låg jag och Jonas och typ bara så här gick igenom vår namnlista och bollade lite namn och sånt där. Och då var Jonas så här, fan jag vet inte om jag vill vänta, kan inte vi alltså ta reda på det ganska snart. Jag vill typ börja ställa in mig på vad det är för något där inne och alltså sådär. Så jävla gosigt. Så då kände jag också att så här, givetvis kan vi göra det. Så att jag tänker att vi gör det om några veckor. Sorry, Johanna kom förbi för att låna lite kläder. Men ja, vi kommer alltså ta reda på kön. Men vi kommer vänta med det lite. Bara för att jag vill jag vill liksom dra ut på det för att ha lite att se fram emot. Jag tänker typ mellan, för nu hade vi liksom kubben att se fram emot. Alltså efter 19 hade vi nu kubben. Och sen har vi ju rutin ultraljudet vecka 20. Så jag tänker typ men någon gång innan rutinultraljudet så man liksom kan se fram emot det. Och sen rutinultraljudet, ni hänger med. När har jag BF? Jag var ju på kubb igår som sagt. Och vi har haft 6 augusti som BF. Och igår på kubben så blev jag tidigare lagd 4 hela dagar. Så att det var liksom, bebisen hade växt så jävla sjukt och så nice. Så att jag brukade, alltså jag är ju i vecka 14. Men nu är jag då i vecka, för det är lördag när jag spelar in det här. Det här kommer komma ut på tisdag. Så jag är då, nu när ni ser det här, i vecka 15. För att då gick jag in i vecka 15 igår. Yeah baby, alltså goals. Och jag har då BF 2 augusti. Liksom, brukar folk typ hålla det hemligt? Jag tänker att man lär ju ändå inte komma på BF. Det enda jobbiga är väl typ så här pressen när det närmar sig. Att folk liksom vet så här, nu är det snart BF. Men mamma, det kommer ju folk märka ändå att så här, du är liksom smällgravid. Är det liksom, det kommer poppa snart. Men jag räknar ju typ med att jag kommer gå över tiden. Bara för att det är typ skönare att ställa sig in på det än att hoppas på att det ska komma tidigt. För vad man ser liksom, så känns det som att alla tycker att sista tiden är så jobbig. Så tänker jag att man liksom ställer sig in på att det kommer komma ännu senare. Så blir man heller positivt överraskad. Det är flera som skriver frågor om jag kommer börja filma vecka för vecka uppdatering på graviditeten på YouTube. Jag vet inte om ni menar den gravid vecka för vecka eller på min egna YouTube-kanal. Men jag tänker att jag givetvis kommer dela massa om min graviditet. Alltså så här, man vill inte vara en sån där person som helt plötsligt gör hela sin personlighet till liksom sin graviditet. Men förlåt, this girl had been waiting for this to happen. Och nu har det hänt. Så mamma, det är ju allt jag tänker på. Och allt som, så det är ganska svårt att liksom inte vilja prata om det. Så att jag kommer givetvis prata om det. Men jag fattar att det är flera som kanske inte tycker att det är lika intressant. Det hade också varit intressant att veta hur många av er, för det känns som att när ni skriver till mig, känns som att det är så många som är gravida och som typ har gjort liknande resa och sånt där. Kan inte ni kommentera om ni är gravid eller har barn sedan innan,
eller håller på och försöker. Ja. Sen är ni några som frågar om hur jag har mått i första trimestern och hur jag mår och sådär. Och alltså både psykiskt och fysiskt. Nu, alltså jag mår ju som en kung höll jag på att säga. Men jag känner mig så cheesy. För att jag går ju liksom runt och jag typ säger till Jonas varje kväll bara, alltså jag blir typ tårögd och bara, Jonas jag är gravid, kan du fatta det? Han bara, ja nu har vi fattat det. Men det är så mysigt, jag tror att bara för att jag fick liksom längta så länge så blev det liksom att jag njuter så himla mycket mer av det. För jag har typ alltid sett på en graviditet som något som alltså typ är bara en resesträcka. Att jag har liksom inte varit taggad på själva graviditeten, utan jag har bara tänkt att det är någonting som man måste för att få barn liksom. Så att det är så sjukt hur det, jag har liksom varit en sån person som bara, det är så synd att så här, kan man inte köra varannat barn i alla fall, att killen, det känns ju coolt att få vara det, men sen känns det som att alla, det verkar så hemskt, så man bara, kan inte killen få ta halva graviditeten i alla fall, typ så. Men nu när man själv är i det så är jag bara så lycklig, och jag fattar att jag förmodligen kommer klaga längre fram. Men just nu är jag bara så jäkla glad att det liksom är en liten citron. Den är lika stor som en citron eller som ett äpple. Fast typ lite större, 10,4 cm i min mage. Det känns helt sjukt. Och det är så mysigt. Alltså jag mår så bra psykiskt också och fysiskt, för att jag har liksom inga... Alltså jag känner ju noll skillnad mot hur jag mådde innan. Vilket jag också är så tacksam för. Nu har jag ju kommit över i och med att jag ändå är inne lite förbi de här värsta illamående veckorna. Men jag har ju då alltså riktigt pick me girl. Jag har inte mått illa en enda sekund och inte varit trött en enda sekund. Så att det är så sjukt. Jag har inte varit illamående en gång, så att jag är så glad för det. Men då, framförallt absolut första veckorna, mådde jag ju piss på grund av det. Jag liksom längtade efter att må dåligt och alltså vara illamående, bara för att jag skulle känna då att så här, okej, det utvecklas åt rätt håll, jag är gravid liksom. Så att jag grät ju typ varje dag och låg och tyckte så synd om mig. Så att det var tufft psykiskt, men fysiskt så mådde jag ju, alltså då mådde jag ju bra. Så att det har varit väldigt skönt. Sen har jag liksom försökt ta det ganska lugnt, men ändå försökt liksom leva på normalt, typ gå mina promenader och allt sånt där. Så vad gäller mående så har jag som sagt mått helt normalt. Jag mår helt normalt och cravings har jag inte haft några, men det kommer väl. Och någon frågar om hur jag hanterar oron från tidigare missfallet. Alltså finns det ens något rätt svar? Nej, men hur hanterar man oron? Alltså jag tyckte synd om mig själv, grät och sen försökte jag göra saker som får mig på bättre humör, typ så här, kolla på någon mysig serie, lösa korsord, gå på promenad, mysa med Jonas, kolla på film, alltså så. Men ett tips som faktiskt är att se om du kan få, alltså uttryck din oro för din barnmorska och se om det finns någon chans att de kan erbjuda ett tidigt ultraljud. Annars, alltså värt att betala för att få ett tidigt ultraljud. Alltså det var typ efter det första ultraljudet som oron släppte, alltså i alla fall med 50%, så det var så mycket skönare. Och sen gjorde vi ett till tidigt ultraljud. Sen så ska man inte alltså man ska inte hålla på så där mycket som jag gjorde. Men jag tycker ett tidigt ultraljud kan vara skönt om man är en väldigt orolig person efter missfall. Bara för att då vet man ju att så här, okej, istället för att man ska gå då flera veckor och inte ens veta om det ens har börjat bli ett hjärtljud. Och så tror man att man är gravid, men man går runt och oroar sig och ska vänta till liksom vecka 12 för första ultraljudet. Nej, så mycket skönare att bara göra ett tidigt ultraljud. Så att det är väl typ mitt tips. Sen kan ju allt fortfarande hända, men det är ju så här, så kan man inte heller gå runt och tänka. Sen är det många som frågar om videos och reaktioner från våra nära och kära, och givetvis har jag filmat det. Men det tänker jag att jag givetvis ska visa. Jag kanske kan köra det i nästa video till exempel. Det är några som frågar om jag ändrade livsstil inför att jag blev gravid, och sen även frågor om jag tänkt på kosten. Ja, men dels innan då med kosttillskott och allt sånt där. Jag har pratat om det här i en tidigare video också, för att jag har, alltså framförallt senaste tiden, grejen är jag äter väldigt balanserat och har liksom jag har typ aldrig varit en person som äter så mycket kosttillskott, och ändå har jag gjort, när man har gjort såna här tester och sånt där, så har jag alltid fått att jag inte har brist på någonting. Även när jag var vegetarian också så hade jag inte ens brist på B12. Alltså, så att jag tror att man äter
så pass balanserat att man får i sig allt via maten. Sen har jag ju givetvis ätit D-vitamin på vintern och sånt där. Jag tror att generellt, jag behöver liksom inte ändra min kost så, men jag kan säga att nu efter att jag blev gravid, då har jag verkligen tänkt på det extra mycket. Jag vet inte om det kanske har varit en craving, återigen så pick me. Men jag har typ inte varit så sötsugen. Så att generellt så känns det som att jag har försökt äta ännu mer liksom grönt. Och det är också det jag typ har varit sugen på. Men det har liksom inte varit något så här galet att jag har ju fortfarande ätit mina goda såser och sånt där. Make sure att jag inte ska missa det liksom. Men tillbaka till frågan om hur jag tänkte på mat och alkohol och sånt innan jag blev gravid. Och jag pratade om det här i en tidigare video också. Och jag tycker ju inte att, jag tycker att det självklart kan ju det säkert hjälpa vissa. Men för mig så hade det bara blivit en liksom stress av att behöva tänka på att ändra om hela sitt liv. Och sen är det någon som frågar hur jag vågar resa i första trimestern. Och grejen är, efter missfall och så. Jag kände ju att jag bara ville leva på mitt liv så mycket som möjligt och få tiden att gå. Så snarare det att det kändes som en skön distraction för att liksom sluta oroa så mycket. Jag tror hade jag bara varit hemma och inte haft några planer, då hade jag bara legat hemma och gråtit och varit orolig. Så att jag tror för mitt min stressnivå så har det ju varit väldigt bra. Och konkreta tips och pepp till någon som kämpar och längtar efter att bli gravid. Ni är verkligen inte ensamma, det är allt jag har att säga. Försök göra saker som får dig att må bra. Jag tänker att jag ska ta någon sista fråga och sen visa kaggen. Någon som frågar hur många barn vi vill ha. Om jag får drömma så vill jag ha 2. Jag hoppas ju att jag kan bli gravid igen. Så. Men här är Maggie i vecka 14, snart 15. Här har vi lilla Kagge i alla fall. Det är så jävla mysigt. Men ni fattar vad jag menar med att det känns som att den ändå sticker ut lite här nere. Är det bara jag? Okej hörni, vi ses nästa vecka! I love you. Och jag hoppas att ni också är taggade på det här. Och jag lovar att det inte ska bara bli massa gravid-update. Men skål på er. Och så ses vi nästa vecka. Ha det fint. Bra. Puss!